morgon allihopa och välkomna till en ny vlogg. Detta är faktiskt första gången som jag gör en så här, tror jag i alla fall, helt vanlig random daily vlogg här på min kanal. Jag är ledig från jobb idag så tänkte att ni skulle få följa med en helt vanlig dag i mitt liv. Och min dag idag startade, klockan är nu snart 10:30, så att jag är lite segstartad idag. Men jag tänkte bara börja dagen med att chilla lite i soffan, missa lite med Milton och kolla lite Sons of Anarchy. Sen får vi se vad som händer. Jag tänkte göra ett försök att gå upp ur soffan, men det är inte helt enkelt när man har en liten korv som ligger och myser. Jag tänkte jag skulle göra lite frukost. Alltså klockan är ju snart 12, så att där kommer solen. Jag har inte bestämt mig om jag ska göra frukost eller om jag ska göra lunch. En sak är dock säker, det är att jag måste plocka upp här hemma och städa lite. En Pepsi Max flaska, två Pepsi Max flaska, tre Pepsi Max flaska. När man kommer ut i köket och ser detta. 10 gram honung. Och sen brukar jag ta, lite beroende på vad jag planerar att äta under resten av dagen, men jag brukar ta typ mellan 100 och 150 gram yoghurt, två yoghurtbar som inte är mäklade. Oj, yoghurtbar everywhere. Yoghurtbar, jag har blåbär, kiwi. Så ja, ni som typ inte följer mig på Snapchat vet jag kanske inte att jag går på Viktväktarna och har gjort det sen i typ oktober. Och det är mycket för att jag, delvis för att jag vill gå ner i vikt, obviously. Men också för att jag har jättemycket problem med min mage. Och min mage klarar inte riktigt av att äta all typ av mat, så att detta underlättar ju min vardag ganska mycket, att jag vet liksom vad jag ska äta varje dag och vad jag kan äta, så att min mage inte flippar ur totalt. Men det är jättemånga som har frågat om jag har gått ner i vikt, och ja, det har jag gjort. Jag har gått ner 10 kilo nu faktiskt, så att det känns faktiskt jättebra. So tasty. Alltså hur kan du vara så sinnessjukt jävla söt? Please explain it to me. Jag tänkte faktiskt försöka mig på att vara en duktig flickvän. Så att jag tänkte faktiskt att jag skulle tvätta Alex jobbkläder. Titta ni. Ser ni mjölet? Det är verkligen så himla fint väder i Helsingborg idag. Jag sitter ute på balkongen utan jacka och det är inte ens kallt, utan jag bara sitter och njuter av solen, för att det var fan länge sedan man fick se den alltså. Jag vet att det är många typ av er som följer mig på Snapchat som har frågat om mitt hår och varför det inte är lila längre, och om jag har färgat om det eller vad jag har gjort. Men nej, det har jag inte. Det lila är ju en färgbomb, alltså en inpackning med pigment i sig, så den sitter ju typ tre tvättar. Så nu har jag faktiskt tvättat håret några gånger och det lila har släppt. Jag har fortfarande väldigt, väldigt ljust lila. Typ ljusa lila slingor kvar i det. Men jag planerar att lägga i färgbomben igen. Jag har bara inte pallat. Jag insåg nu att min kofta, den är ut och in. Men ja, det är väl inte hela världen. Så jag tänkte faktiskt ta tag i mitt liv nu och gå ner och hämta tvätt. Sen så ska jag städa upp lite i vardagsrummet, gå ut en promenad med Milton, och sen så ska jag laga lite lunch. Klockan är nu 3, så om typ en timme, två timmar så ska jag väcka Alex.
Och nu är ni bara så, what? Sover han på dagen? Ja, det gör han. Han jobbar natt, han jobbar som bagare så att han jobbar natt så att därför sover han på dagarna. Så ska jag väcka honom om ett tag och sen så ska vi öka och shoppa. Yes. Älskar du en nybäddad soffa, Milton? Do you love it? Dagens lunch. Nudlar med kyckling, broccoli, vokgrönsaker, sojas med chilisås och of course Pepsi Max. Ser ni vem som har vaknat? Nu ska vi åka och hämta ett paket. Och sen ska vi åka till Väla. Förhoppningsvis hitta ett par nya skor till mig. Alex köpte ett par nya skor till mig, alla ett par starpresent från Michael Kors, men jag var tvungen att skicka tillbaka och reklamera dem för att ja, kvaliteten var inte så bra. Så att nu ska jag försöka hitta ett par nya skor. Ska vi öppna paketet? Ja, ja. Vi behöver inte öppna doppresent, men vi kan öppna det andra. Jag byter det upp. Yeah. Vad är det för paket? Kicks! Yes! Nyx setting spray, dewy finish. Det är till dig. Skoja. Nyx contour, highlight and contour pro palett. Det är också till dig. Ska vi sjunga nu, älskling? Nej. Carpool karaoke, Alexander featuring Sofia. Jag vet, du kan den här låten. Yeah, jag tror jag säger det, jag kan alla låta. They don't kill me, can only make me stronger. I need you to hurry up now, cause I can't wait. Oj. Vad gör du? That's how long I've been on ya. I need you right now. Fuck that bitch, they wanna dance. Shoot my friends, but I'm in friends. I'm just saying. Vi är hemma igen från Väla och jag har köpt nya skor. Yes. Vill du också vara med, Milton? Ja, såklart du ska få vara med. Hello. Skitsnygga. Jag vet inte hur mycket ni ser för att det är lite mörkt, men de har typ så här ljusgrönt turkost omskinn där bak och på sidan och så typ lite gulddetaljer och sånt. I love them. I'm so in love. Så att nu hoppas jag att de håller bättre än mina förra Michael Kors-skor. Yes. Jag tänkte faktiskt avsluta vloggen för idag. Nu är klockan snart 8. Och vi ska inte göra så mycket mer än att kolla på tv. Och laga lite mat. Sen ska Alex snart öka och jobba igen. Så att jag avslutar vloggen här för idag. Och hoppas att ni har tyckt om den. Vill ni se fler vloggar? Så ge videon en tumme upp eller lämna en kommentar i kommentarsfältet så blir jag jätteglad. Så tack så jättemycket för att ni har tittat. Så ses vi snart igen helt enkelt. Hejdå!